i Sundsvall. En blöt Joel Cedergren. Du är lite blöt. Ja, jag var svettig. Lite svett. Ja, jag var svettig. Du är, ja, hur är läget? Hur känns det här nu när det äntligen är klart? Nej, det är en upprymd, underbar känsla i hela kroppen. Det känns fantastiskt att vi har lyckats med det här. Både för vår egen del och alla människor som tycker om GIF Sundsvall. Varför blev ni ett av två lag som tog er till Allsvenskan? Alltså vi har ju så bra spelare som gör det bra på plan. De gör fantastiskt när vi har motgångar och lyckas vända det. Så att en väldigt stark grupp tycker jag det är, med mycket duktiga fotbollsspelare. Kommer ni klara er på den här gruppen eller hur mycket nytt behöver ni för nästa år? Vi har en jättebra grund att stå på. Vi har jättebra spelare så att vi får titta över det längre fram här. Hur upplevde du sista 10 idag? En gång till. Hur upplevde du sista 10 minuterna? Alltså. Nej, det kändes bra, men det fanns lite nerver för att skapa några chanser på så att det var inte helt klart. Du kan hoppa in i duschen igen. Nej, tack. Det är bra nu. Tack så mycket. Tack. Ja, hela gänget är in i duschen här. Kan inte så mycket om musik, men var det Kevin Walker?